Hej, välkommen till nästa del av Dark Souls. Klättrar ner för lång jävla steg. Ner i källan av Undeadburg. Ska vi även låsa upp Pyromancer. Eller rädda honom, han sitter fast här nere. Så vi tar och kollar upp det. Så först och främst vill jag låsa upp en genväg. Då sticker jag upp här. Och det är, den här dörren öppnas bara från det här hållet. Men nu har jag väldigt nära hit. Så slipper jag gå drakbron. Slipper hela den grejen. Helt riskfritt. Man får lite sådana här små bös gubbar på sig. Liksom. Det är inga problem. Och nu sticker vi ner här. Och det här är läbbigt det här stället. Men det finns ett trick och jag tänkte visa det här. Så först kommer då hundarna. Och... så de är ganska lätta. Han hoppade in i elden och tog livet av sig. Så de är ganska lätta med den här rapieren faktiskt. För att man kan stå och skydda sig. Och så liksom sticker man över skölden så här. Så ser det ut. Så man skyddar sig och sticker över. Och det är väldigt nice. Nu vet jag inte varför jag träffar kanten där. Nu är det en hund till. Och där kommer det. Så då bara peekaboo. Kom där. Peekaboo. Kom där. Peekaboo. Så. Inga problem. Väldigt lätt. När man kan det. Det jobbiga är om man ska börja vifta efter dem. För de har ju enorm jävla rörelse. Oj, enorm rörelse. Kan man säga det ens? De är väldigt rörliga i alla fall. Hoppar runt svart. Fort och snabbt samtidigt. Fort som fan. Går det. Ja, men jag har jag inte residential key? Nej, jag måste köpa det. Ja, det kan jag faktiskt visa. Jag kan visa vad man köper det residential key då, så för att låsa upp pyromancy. Eller det är en pyromancer i alla fall som man ska rädda. Så. Shit. Och eftersom jag ska dit ändå sätta, då kan jag likväl slösa lite sån här skit. Boom. Burn. Ja, så är det ju jättebra nu när man har plus 5 att det är där. De här gör sån löjlig jävla skada på honom alltså. Det är därför jag kastar eldboll och fick Twin Humanities där. Där var den. Checkar vi. Yummy. Jag trodde faktiskt att Master Key... Så Master Key öppnar inte upp till killen som sitter inlåst i det här rummet. Då får vi ta och springa och hämta det. Det är bara en liten omväg här. Det tar inte allt för lång tid eftersom jag har låst upp den här uppe. Så då sticker jag upp här. Upp för den långa trappan. Och... hallå, hallå! Och ja, de här är ju ganska lätta nu. När man kan döda dem med ett hugg så här. Sticker vi vidare. Jag är inte så intresserad av att fightas vidare med dem. Ta den här killen, vad han kan bli irriterande. Han kan droppa shard också. Nej. Vad fan händer? Jag vet inte hur mycket humanity man måste ha för att de ska droppa charge, om det finns någon slags minimum eller någonting, eller om jag bara haft tur när de... Det är inte ofta de droppar charge, men han droppar en loincloth, waste cloth. Drar vi upp här. Tar in de här killarna. Vet ni vad, jag har tid med er killar. F off. Så. Och du med. Nej. Då har vi stabbat honom där istället. Sticker ner här. Till Vendor. Oh, there you are. Still keeping your marbles all together? Then go ahead, don't be a nitwit. Never hurts to splurge when your days are numbered. Ja, så jävla tyken. Man kan döda honom faktiskt. Nu ska vi se här. Nyckel, residential key. Han vill ha 1000 för en.
Vet du vad? Du är tykne jävel. Du ska få... Jag ska missa en... Kom igen då. Julia! Ge mig den jävla nyckeln. Jag har käften på den. Och där fick jag Uchikata! Som är det andra vapnet jag körde. Väldigt nice vapen faktiskt. Jag testar att köra plus 15 på det. Jag har plus 13 än så länge. Behöver mer chunks. Men det är väldigt, väldigt bra. Så sticker vi upp här igen och... Jag säger vad här kanske. Ska ändå ner och öppna upp i för sig. Så jag behöver inte någon paramedic. Så jag fortsätter. Men då. Jävlar. Det var det för jävla eldbomb. Droppar han en firebomb? Nej, inte ens det gjorde han svinet. Sticker vi ner. Och... hundarna är ju döda och... Så då är det fritt fram. Det är... Så länge jag inte savear så kommer de förbli döda då. Och tjena. Brilliant. You opened the door for... Nej, vad dum jag är. Det här är inte alls piracy. Det är Sorcerer-skolan här. Det är inte alls Pyromancen. För ursäkta mig, ni som trodde att jag skulle öppna till Pyromancen. Utan jag öppnar till... Så det är Sorcerer. Kan man lära sig Sorceries. Sorceries heter det så. Spells. Och man kan lära sig sorcery. ja, trolldom helt enkelt. Så springer vi ner här och då öppnas de här dörrarna snart nu. Och då kommer det ett gäng assassins, så de är jobbiga att ha att göra med. Så jag ska visa ett knep här. Man springer upp till elden och så ställer man sig här. Ställer man sig här bakom att få deras kastknivar på. Man kan stå och skydda lite om man har sköld. Och så tänker man, okej, men jag tänker stå här och chilla. Så ni får gärna hoppa in i elden och försöka slå mig då. Och så småningom så... Det är lite frames som droppas här. Och de är inte svåra att döda, men är de många så kan de vara jobbiga att döda. Och jag menar, kan jag göra så här? Spelet är så oförlåtande. Så det är liksom nästan designat för att man ska hitta de här små knepen för att kunna ta sig fram fort. Jag vet första genomspelningen så... Vad fan, vart var vapnet då? Här uppe. En jävla mailbreaker, en meningslös. Tödda, där var den. Första genomspelningen i... Eller jag är fortfarande på första genomspelningen i och för sig. Men första gången jag var här nere, då dog jag kanske... 10 gånger. Och då var det väldigt nice till slut då att hitta det här knepet. Så man kunde ta sig ner till bossen och försöka tills man fick ihjäl honom. Man kan ju välja att spoila. Jag vet att det finns en hel del YouTube-videos på hur man tar sig an bossar och sånt. Och, det är ju inte lika kul när man gör det. Men säg att man inte har så mycket tid. Och man vet verkligen inte vad man ska göra. Man behöver liksom en hint. Då kan man göra det för att... Det här spelet är ändå så att även om man får en hel walkthrough så är det fortfarande... Man måste ju utföra skiten själv då, så det är inte helt, det är inte bara så att man lär sig knepet så är det klart. Och nu var det två som inte hängde med alls, så vi får se om de inte hänger med. Här kommer den första. Ser du, de är inte så svåra. Och kommer de en och en, då kan man likväl ta dem så här. Men det är 200 här nere också, det är som vi jobbar. Och den tredje borde dyka upp när som helst. Vi gör så här så länge. Oh, där kommer en hund. Så. Där kom den. Där kom den. Så, lätt plätt när de är ensamma, annars är de ganska jobbiga.
Nu ska jag nog dra på mig lite av den här armen. För tattered som det jag har, det är ju inte bra grejer om man jämför med Thieves Mask i och för sig. Det är faktiskt inte bättre. Lite bättre var det. Så vi kollar en annan del. Här var det lite bättre här uppe, men fan vad mycket fire resistance det var på tattered då. Det är ju bra. Det är ju bra som fan faktiskt. Ja, det är klart, man är ju Pyroman. Jag vet inte, det är Pyroman så här. Glovesen. Nej, det blir inget. Jag väljer att behålla detta. Och här inne är en boss. En demon. En jävligt cool demon. Men först innan vi tar oss an honom så går vi ner här och fixar en genväg. Så tar vi och kollar här. Hallå! Så där kommer han. Lite slö i reaktionen faktiskt. Så vi stabbar vi dig. Så! Lite loot. Så, inga problem. Max uppgraderat vapen som sagt. Då är det... det underlättar saker och ting väldigt mycket. Så att jag ångrar inte en sekund att jag... satsade på vapnet första hand istället för min egna levels, för att anfall är ett väldigt bra försvar också i det här spelet. Och kommer vi till en vendor. Hallå. Ja, vi ska köpa något från den kärringen. Vänta lite. Ta och behöver kanske köpa lite resin. Ja, det kan vi göra. Det är bra mot bossen sen. Nu tänkte jag i alla fall springa. Så öppnar vi här och då är vi tillbaka i början här, så här nere är ju Firelink Shrine då. Tänkte sticka ner, få lite nya fireballs. Tänkte skaffa en level eller två. Och ska bara döpa de här. Fan, alltså, de är fortfarande lika jobbiga. Det är det som är så roligt med det här spelet. Att... tror inte att man liksom kan... visst sen om man har Black Knight full plate armor och sån skit, då gör de inte någon skada alls, men tills dess så är det fortfarande att de kan döda en, även de här första mobsen. Så man får hålla fokus ganska, ja, hålla bra fokus. Och här är han som räddade. Han kan lära oss trolldom, men vi skiter i det. Jag är pyromancer, och ska man köra sorcery då behöver man satsa mycket på intelligence, och jag har väldigt lite intelligence. En dum gubbe helt enkelt. Levelar vi upp här, se vad vi ska. Drar upp till 15 i vitality i alla fall. Och så sticker vi upp igen till nästa demon. De här är ju då spånat igen. Upp med skölden bara och stäba, så är det ingen fara. Och nu då genvägen, då behöver vi inte gå igenom hela borgen igen, utan vid eftersom vi låst upp den grinden så kan vi bara sticka vidare här. Säger den, gubben.
Ja, just det här gallret. Hämta lite souls här bara, eller vad det nu är. Ja. Så det här är Money in the Bank helt enkelt. De här, de går inte åt, eller de kan man inte förlora. Så att jag väljer att klämma dem när det är helt enkelt är safe för att jag inte kommer förlora. Jag tänkte faktiskt backstabba den här, men han var väldigt rörlig. Så. Skiter i honom. Så det är två hundar innan vi går in här. Måste man vara med på. De kan ibland agga redan nu och hoppa ner för trappan. Jajamän, här kom de. Oh shit. Det är en bakom mig här, det gillar man. Det gillar inte. Minimal skada på de två. Ganska läbbigt annars. Och nu väljer jag att dra resin först när vi kommit in här. För nu ska ni få se på en jävla hetsig grej. Jag ska då ta mig runt den här killen och gå upp för trappan först och främst. Det är ju då manglat med en gång. Så backar vi här. Så där kommer den andra hunden. Men jag klarar mig upp för trappan. Upp här. Tar vi en slurp. Så att vi dör i onödan. Och dör den andra hunden, så nu är det bara bossen kvar. Och nu har man bra tid på sig att dra på sig charcoal och pine resin. Så kan man göra en drop attack härifrån med svärdet. Nej, vad dum jag är. Nu tog jag bort resin från mitt vapen. För att man får inte byta bort det när man väl har lagt på grejerna. Så vi testar pyromancy på honom när han vandrar ut här. Funkar bra. Bra skada. Trillar ner med den. Här är bra. Fast jag kan köra en drop attack på honom. Så boom, går vi ner här. Fast det var inte så bra för att fastna på någonting. Så vi får sticka upp här igen. Helt enkelt. Här är våran, om man säger, inte så jävla safe save spot, men den är okej ändå liksom. Det är heller säkra för osäkra hela tiden. Och jag tror mig att jag dött på den här jäveln tillräckligt många gånger för att inte orka med och försöka. Det är det här jag kom på till slut. Aj, den gör ont. Shit, jag klarar det. Vi tar och försöker. Så det här, han tål ju väldigt mycket, så jag får ta droppattackar igen. Om jag inte landar som en jävla klant på. Nej, kasta in i trädet. Ja, det är. Ta och hoppa ner med dig. Nej, hoppa ner. ...74 damage! Han tål så mycket! Ta hit nu så ska jag bli i fight här istället för mitten. Så det är när han börjar ta båda svärden i högsta hugg. Då får man akta sig, för då gör det ont. Så här hade jag behövt resin som ni ser, för jag gör ju ingen skada på honom. Han är väldigt svag mot magi, men han tål en hel del stick. Tar vi lite utrymme här, tack. Så det jag tänker är här nu med stämmen han sett. Först och främst vill jag ha stämmorna till att kunna skydda mig med skölden. Sen stäbbar jag. Jag prioriterar inte en stäb över att skydda mig eftersom... kolla här. Fick vi nyckeln eller? Måste fått... Key to depths, ja. Yeah. Ja, så det är så jag tänker i de flesta bossfighter, att kunna skydda sig först där. Man kan ju rulla undan, men det tar ju också stämmorna, så att det är inte så att man kan
Det står och slaktar så här och sen så förväntar sig att kunna hoppa undan så fort man kan efter man, när man gjort av med stämmerna. Även om ett rull inte tar så mycket. Jo, det gjorde det faktiskt. Det tog fan skitmycket. Så jag föredrar i alla fall att ha stämmerna till att kunna skydda. Och bonusen blir då att jag kan slå han lite i ryggen på ett säkert sätt. Nu öppnar vi ner till The Depths. Och här är ett problematiskt område rent allmänt. De här tål som svin. Och de är jobbiga. De är fortfarande de lättaste monstren här inne. Men... alltså, hade du hunnit hit? Ja, det var ju tack för den jävla rundan jag fick där. Tar vi en liten dryck. En drink Rooney. Och... nej, du, jag gör en sån och så går jag in. Kombinerar jag in en stab där. Ja. Det här stället är lite tetigt när det kommer till... ja, jag har inga fireballs kvar. Tar och försöker... ta dem en och en här. Gott det går i alla fall. De här kan döda mig på en attack med sin eld alltså. Vi tar bort den så den inte är i vägen. Här är targeta. Så, nu är det ett par kvar dock. Och det är ju massa souls man samlar på så här. Så det är ju... så här kan man då ta en genväg ner. Men jag vill döda av folk. Här nere får man ember också. Vilket gör att jag kan uppgradera svärdet från antingen plus 5 till raw. Eller fortsätta plus 6, plus 7 upp till 10 då. Och skillnaden där är, ska jag berätta snart. Jag ska bara döda lite folk här. Först en hund. Kom upp här och hunden. Och nu kom den jäveln. Oh shit alltså. Nu det är jobbigt. Så död av honom. Sen tar vi en potion. Ah! Shit, nu slog han ner mig hit. Vet du vad? Då drar jag vidare här så ska jag... sejva här nere. På tillbaka vägen blir det två sådana gubbar. Men jag tänkte bara visa. Nästa, nu är vi nere i The Depths här. Nästa bonfire här nere. Så tänkte passa på, men jag ser ändå blivit nedslagen här. Och så de här blobbarna tar det ju mycket som helst. Det är ofarliga mer eller mindre. Så bara stabba så mycket jag kan. Kolla så att ingen följer med här bara. Nej. Oh, det är ju large chamber. Jag har inte så mycket large, vad heter det? Titanate tror jag det heter. Titanate. Fan, hur tänker jag nu? Titanite måste det heta. Titanite eller Titanite. Så jag brukar säga Titanite. Det låter bäst. Lättast att säga Titanite. Titanite är lite göteborgska faktiskt, som ska vi säga. Aj! Uff, vad nära. Och jag har inte någon, några eldbollar att kasta på dem här, annars så tål de inte så mycket eld, vad jag vet. Eller... så vitt jag vet i alla fall. Jag har inte kastat allt för många firebombs på dem, men testade då såklart första gången jag träffade på dem. Åh, fan, vilken dålig attack. Han stod ju och skulle attackera mig. Detta av mig. Träffar ju fan inte de här fanns. De är för långt ner. De man kan droppa large Titanite. Titanite chunks. Nej, shards menar jag. Inte chunk.
Och går man, får man en sån på huvudet så ser det ganska kul ut faktiskt. Men de sätter sig som en hjälm på huvudet och... ja, man förlorar nästan hela sitt liv. Riktigt jobbigt. Men det har jag lärt mig att undvika. Jag har varit här nere så många gånger, dött så många gånger här nere så... Det är ganska smooth sailing faktiskt. Men det börjar bli så att den här live session börjar gå mot sin sitt slut. Och jag tänker då ta de här, gå in i bonfiren. Få tillbaks lite... fireball framförallt. Rädda Pyromansen. Och sen då ta en sån här... Butcher där nere, han som stod och hackade kött. Jag vet inte om ni såg det, men det är ett stort bord med kött. Så står han bara och slaktar grejer. Eller rättare sagt, han har redan slaktat grejer. Han står och styckar grejer där nere. Tjur. Oh, en shard. Eller en, ja, en large. Titten är charred. Nu finns det ju inga kvar av dem. Det är det jag snackar om. Det är därför man vill döda dem här ändå. För att man nu kan uppgradera vapnet. Och såklart finns det ju large chamber där borta. Så därför tänkte jag... Jag är bara här nere här en snabbis och vilar upp mig lite. Så... Ta en level up här också. Vad behöver jag lägga på nu? Jag vet inte, Endurance då. Så när man inte vet, om man inte har något speciellt vapen att lägga stats till. Det finns ju många vapen som är rare drops. Man tänker, åh, när jag får det så. Men det känner inte så mycket till liksom leva för mycket i framtiden heller. Utan just nu kör jag med den här rapier. Den scalar inte med något speciellt bra med någon stats. Så, kolla här nu, så springer jag här och så vänder jag mig om. Boom. Så alla flöt ner till marken. Och jag, hade jag gått långsammare hade jag fått dem i huvudet. Ah, fan! Hur fan är sånt? Så nu sticker vi in här och här borta är det en sån blob här igen. Fast han får man lura fram. Han sitter där upp så man får liksom... Wow! Tjänare! Oh ja, då blir det fight här nu då. Han är jättelångsam så man ska försöka backstabba så mycket som möjligt. Men just nu så kommer jag inte runt här. Jag får inte till backstabben i alla fall. Så vi tar och väntar tills han drar en stor swing. Bara roterar runt. Och den tog jag på skölden. Där får jag ingen backstab. Så de är ganska lätta de här gubbarna, men... Man vill inte göra bort sig liksom med... Han slår ju så jävla hårt. Det blev inget där. Där blev en backstab då. Så tror jag direkt det va? Jajamän. Han släppte ingen sack. Han kan släppa den typ bödelslivan han på sig. Ja just det, vad var det nu? Har vi datt ner? Ja, den har vi redan lockat ner såklart. Vi går runt här. Ja, den här. Kan vänta med den. Han kommer inte flyga upp här och störa oss. Nu ska vi bara se till. Så när man kommer hit. Så jag. Där kommer han ner. Kom hit nu då. Så kör vi en fight. Nej, det gör vi inte. Nu behöver jag hoppa. Fan, vilken dålig rull. Rakt in i. Väggen. Woo! Får ju hjärtklappning av det här spelet. Igen då, en sån här jobbig motståndare. Ha tålamod och inte liksom... försök sätta backstabs. Så nu har jag fått in två backstabs genom att inte spamma för mycket. Och nu sätter jag en tredje. Nej. Oh shit, han gjorde... Jag sprang runt, han för långt där. Och då... Där.
fick vi dö på honom äntligen. Och de här kommer inte spåna igen då. Så du fick ingen säck där. Den kan man annars byta in mot ett nice vapen vad jag läst. Och nu sticker vi upp här och frigör våran vän. You must help. Ja, ja, ja. Jag har hjälpt. Så. Tjenare. Thank you. I would have been a supper without you. Billion, thank you. I am Laurentius. Ja, ja, ja. Han säger att han kommer från ett jävla träsk. Och att han kommer hjälpa mig och han kommer finna sig upp i Filing Shrine. Och nu ska vi bara sticka och ta Large Chamber här. Så går vi den här vägen först då. Jobbigt slåss i den här geggamojan verkligen. Går ju i slow motion i den. Har de här hundarna aggat den? Finns ju två hundar där uppe också. Nej, vi tar oss förbi dem lite smidigt så. Här, nu kan man i alla fall slåss. Nej men du var då. Tar vi en sån ifall jag snubblar på vägen till kistan här. Jo, här står ju han och hackar upp kött och grejer. Missar ju det som synd var, men... Large Ember! Yes, sir! Så vet du vad? Jag tänker då... avsluta här. Och... så får vi ta och... Jävlar! Följ upp nästa gång det spelas. Och det här blir ju... en hel del. Så hoppas ni hade blivit underhållna och att ni är fortsatt intresserade av det här spelet. För det är ett väldigt, väldigt kul spel. Ju mer man lär sig om det, desto roligare blir det faktiskt. Ni får det så gött. Hej då!